Då är vi framme vid ärende 20 och det är också svar på en motion som är inlämnad av Emil Broberg, Vänsterpartiet med flera. Gör primärvården mer tillgänglig. Och regionstyrelsen tillstyrker regionfullmäktige besluta att anse motionen besvarad. Och jag lämnar ordet fritt och först ut som har begärt ordet till lika motionär Emil Broberg, Vänsterpartiet. Varsågod Emil. Tack för det, ordförande. När det gäller den här motionen så är det så att vi har tittat på och funderat mycket över. Det här hänger ihop med frågan som handlar om finansiering och avgifter som vi hade uppe tidigare. Att vi vet att det finns olika typer av trösklar som gör det svårare för människor som har behov av att söka hälso- och sjukvård. Men som gör att man inte tar det där steget att söka när man behöver, trots att man faktiskt har behov. Och då vet vi att ekonomi kan vara en tröskel, men också tillgänglighet kan vara en annan tröskel. Det kan handla om att det finns de som upplever det som svårt att faktiskt lyfta på telefonen. Eller ja, det gör man väl knappt längre, men i alla fall slå in numret och ringa till vårdcentralen och boka en tid. Det kan finnas svårigheter med språket eller andra saker som gör det svårt. Det finns... Människor har en massa olika skäl till varför man inte söker vård när man har behov av det. Och det gäller ju för oss att se till att faktiskt se till att det blir så enkelt som möjligt att ta sig in till vården. Och därför så är det då viktigt att den är så tillgänglig som möjligt. Men tillgänglighet måste ju vara liksom ett något bredare begrepp än det som man har pratat om tidigare i vår värld. Alltså att man så här, inom 7 dagar ska man få sin kontakt eller ska man få komma. Och ni vet, vi har mätt hur många dagar man har köat och väntat och så. Och det fyller väl sin funktion. Men det vi är ute här efter framförallt att göra det lätt att faktiskt ta den där första kontakten. Att man inte ska vänta så länge när man känner sig sjuk eller när man känner att man har behov. För det är faktiskt där som vi också har en jättestor tillgänglighetsproblematik. Och om man tar de mer drastiska exemplen då, som i och för sig inte handlar specifikt om primärvården som vi har motionerat om här, men det är ju det med mammografi till exempel som vi har pratat om. Att där upplever man då att det finns hinder att ta sig till mammografin både i tid och plats på grund av ekonomiska skäl, vilket gör att kvinnor med låg utbildning och låg inkomst avstår från att delta i mammografin. Därför så dröjer det mycket längre tid innan man upptäcker deras bröstcancer. Och därför så är det faktiskt så att de i signifikant betydligt högre andel faktiskt dör av sin sjukdom. Om man för över det här på liksom allmänna vårdläget så innebär det att den som är fattig och lågutbildad oftare när den söker sjukvård faktiskt är sjukare än andra. För att man upplever att det finns svårigheter i att få plats och tid. Så därför har vi velat liksom driva på den här utvecklingen. Att vi faktiskt ska ha fler vägar in. Det ska vara enklare. Vi ska ha andra typer av sätt att komma i kontakt med framförallt sin vårdcentral. För det är där vi ska styra människor till att söka sin vård också. Vi har också problematiken med att många faktiskt söker vård som man inte alls behöver söka vård. Men går till akutmottagningarna och söker vård. Det är också ett sätt att göra det lättare att ta sig till vårdcentralerna. Att man den själva upplevda känslan som är det viktiga som man kan komma till rätta med. Så därför har vi lagt ner motionen och yrkar bifall till den. Men däremot så ska man väl säga att det är bra. Alltså i motionssvaret vi får så ser vi ju att man gör en del bra saker. Så att om vi har varit liksom kritiska till allt annat ni gör så vilket vi inte i och för sig har varit. Ni har gjort, det finns ju... Ja, jag vet inte vad man ska säga. Men det är i alla fall, det är bra det som görs också. Vi tycker att man kan ta ett steg till och göra ytterligare lite mer. Så det är därför vi yrkar bifall till motionen. Tack. Och då går vi vidare på talarlistan och Kristoffer Bernsköld, Socialdemokraterna. Varsågod Kristoffer. Tack så mycket ordförande. Och tack Emil och tack Vänsterpartiet för att ni har valt att lämna in den här motionen. Jag tycker välkomna den här konstruktiva ingången från er. Och jag tycker att vi har haft bra diskussioner även i nämnden och även i fullmäktige förut om vikten av att fortsätta utveckla primärvården och utveckla våra vårdcentraler så att de får större förmåga och bättre möjligheter att möta patienternas behov. Jag ska börja med nu och ändå yrka bifall till regionstyrelsens besvarande yrkande. Precis som Emil berömde oss för så pågår det väldigt mycket arbete. Och jag tycker inte att det är vi som
som politisk ledning som fullt ut ska ta ansvar för allt det som pågår. Utan väldigt mycket har ju byggt på att man under förra mandatperioden startade ett utvecklingsprojekt där vi över alla partigränser var överens om att det var dags att lyfta primärvården. Det kommer bli våran uppgift den här mandatperioden att se till att allt det arbete som man har startat, allt det utvecklingsarbete som man har dragit igång, att det får fotfäste och att man känner i verksamheten att det finns utrymme och möjlighet att fortsätta att driva och utveckla det. Lösningarna måste såklart i grunden se olika ut beroende på vilka patienter eller vilka medborgare man möter. Från politiskt håll, och det tycker jag, och jag välkomnar Vänsterpartiets ingång i det, en väldigt hög tillgänglighet är avgörande för att alla medborgare, särskilt kanske de som av olika anledningar har svårt att komma i kontakt med vården, hittar sin väg in och som passar just dem. Så jag tycker att vi ska ha en hög ambitionsnivå om att dels öka antalet möjliga kontaktvägar och ingångar till primärvården och till vården generellt sett. Och där ska vi jobba med e-lösningar och vi ska se till att man säkerställer den långsiktiga kompetensförsörjningen så att det också finns någon att ha kontakt med när man väl etablerar den kontakten. Så med de orden så skulle jag vilja återigen yrka bifall till styrelsens besvarande yrkande. Men också säga att när framtidens primärvård redovisar sin slutrapport i januari så kommer det vara upp till oss att se till att förvalta den och göra någonting bra av den så att vi kan få det stora lyftet i primärvården som vi alla så högt önskar. Tack så mycket. Tack. Och med det var det tom på talarlistan. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Och det föreligger två förslag till beslut. Det är regionstyrelsens förslag att anse motionen besvarad, yrkat på utav Kristoffer Bernsköld. Och det är också Emil Brobergs förslag till förmån för bifall till motionen. Är förslagen av mig rätt uppfattade? Och då tänkte jag pröva de två förslagen mot varandra. Och jag frågar om regionfullmäktige kan godkänna den propositionsordningen. Och då frågar jag regionfullmäktige om vi beslutar enligt med regionstyrelsens förslag. Beslutar vi enlighet med Emil Brobergs förslag? Jag finner att vi har beslutat enligt med regionstyrelsens förslag. Och reservation.